Regeringen lovade skattefritt på ISK upp till 300 000 kronor. Mm. Vad hände? Ingenting, <laughs> kan man väl sammanfatta det med. Moderaterna gick ut väldigt hårt med det här i valrörelsen och flera andra partier också. Alltså I valrörelsen var det tal om en generell skattesänkning på ISK också. Men det som blev i tidavtalet det var att man sänker skatten genom att göra de här 300 000 skattefria. Då. Och Sen så har ingenting hänt utan man har hänvisat till att vi behöver vara passiva inom finanspolitiken för att inte spä på inflationen. Och Där tycker jag ju verkligen man kan ifrågasätta. På vilket sätt bidrar ett ökat sparande, för det här är ett sätt att uppmuntra sparande. På vilket sätt bidrar det till att spä på inflationen? Alltså Det resonemanget håller ju verkligen inte.